Nu sitter vi här med Johanna Lassnack och ska prata lite grann om mental träning här. Hej, välkommen! Tack så mycket. Du Johanna, berätta lite grann, vad kommer du göra här under Gothenburg Horse Show? Jag kommer att ha min föreläsning, Vad händer under hjälmen, både på torsdag förmiddag och även fick vi göra en extra insatt föreläsning på lördag eftermiddag. Kul. Så det kommer jag göra och ha lite autografskrivningar. Men berätta lite för oss som inte kanske helt vet, vem är Johanna Lassnack egentligen? Johanna Lassnack, min ålder kan vi börja med, jag är 26 år gammal, jag kommer från Skåne. Har varit ridtjej sedan jag kunde gå. Jag driver sidan Ryttarinspiration på Facebook och Instagram. Och jag jobbar som mental coach, främst för unga ryttare. Och åker även runt om i landet och har föreläsningar just om den mentala biten så att säga. Du, din resa in till att intressera dig för mental träning, hur ser den ut egentligen? Den började rätt så tidigt. Jag kände att jag var väldigt dålig på att fokusera. Jag brydde mig jättemycket om vad andra människor tyckte och sa om mig. Jag hade väldigt dåliga betyg i skolan och jag beslutade mig för att Okej, nu räcker det. Nu vill jag bli bättre. Så jag började läsa mycket personlig utveckling, mycket böcker, lyssnade på föreläsningar och började förstå att när jag jobbar med den mentala biten så blir jag bättre. Vår ridsport, vi är så fantastiskt duktiga på att lägga så mycket tid, pengar, engagemang på vår häst, på bra utrustning, på bra tränare. Men vi glömmer ofta oss själva. Och jag ville lyfta in den här mentala biten i ridningen. Därför att den hjälper oss väldigt mycket. Spännande. Men du, vad är den vanligaste, alltså jag är ju också en ryttare och man tänker så här, vad är det vanligaste felet som vi ryttare gör när det kommer till den mentala biten? Man kanske inte ska fokusera på fel, man kanske bara ska fokusera på det som är bra, jag vet inte. Det är helt rätt som du säger, många gånger så fokuserar vi på vad som är dåligt, vi hänger upp oss på saker som är dåliga, vad vi inte ska göra. Och mycket där tror jag det blir fel, därför att vår hjärna den är lite mer listig än vad vi egentligen tror. För att vår hjärna den gör faktiskt det vi ber den om, även om vi inte tror det. Och jag tänkte vi kan göra ett test. Gärna för mig. Ja. Du behöver båda dina händer. Kan vi lösa det? Okej, jag droppar micken. Jag kommer prova att vara tyst här en stund. Det kan vara svårt. Ja. Så jag vill att du håller dina händer framför dig så här. Och så vill jag att du sätter ihop dem. Du har två streck på dina händer, ett på varje sida. Jag vill att du sätter ihop dem så att de är exakt i höjd med varandra. Och så sträcker du på händerna. Och nu så vill jag titta ner på dina händer. För nu så kommer din ena hand vara lite grann längre än den andra. Och jag vill titta efter vilken som är längst. Då gör du som så här att du tittar på den handen som är längst. Och så flyttar du över blicken nu till den handen som är kortast. Och nu fäster du blicken på den korta handen, tittar intensivt på den. Samtidigt som nu du tar den längsta handen och så lägger du den bakom ryggen. Du tittar intensivt på denna handen nu, samtidigt som vi tillsammans nu kommer att säga 7 gånger, bli längre. Så du tittar intensivt och jag räknar ner. 3, 2, 1. Bli längre, bli längre, bli längre, bli längre, bli längre, bli längre, bli längre. Och så tar du upp den andra handen och så jämför du dem. Fick du skillnad? Ja, det funkar det. Den är längre än min hand. Har den vuxit? Hur funkar detta egentligen? Varför är det så att den här känns mycket längre nu? Det är ju som så här, det är inte det att handen har blivit längre. Det är inte så att vi med korta ben kan gå hem och bara bli längre. Utan vad som har hänt i det här läget är att vi har lurat hjärnan att göra handen längre och den gör det. Och lite grann precis samma sak är det. Till exempel när vi någon gång har sett en sak som vi tycker om, det kan vara ett nytt schabrak, en ny sadel, det kan vara en bil. Och vi ser den här saken för första gången. Och då är det så att vi ser ofta den här saken redan dagen därpå eller veckan därpå överallt. Och det är inte så att man bara ser den här saken överallt utan anledning, utan det är att man har implanterat ett frö i hjärnan. För att när vi har någonting som vi tycker om, något vi blir attraherade av, så sås det ett frö här uppe i hjärnan. Och då hjälper hjärnan oss att hitta mer av den här saken och då ser vi saker hela tiden. Och det är för att det vi matar in här, det är det vi får ut. Så hjärnan gör det vi ber den om. Det vi matar in, det är det vi får ut. Så att
många gånger kommer vi komma till ryttare då, så är vi så duktiga på att säga att nu ska jag inte riva sista hindret. Nu ska jag inte glömma att göra halvhalten där. Nu ska jag inte göra volten så liten nästa gång. Och då är det ofta det hjärnan gör. Så i 99 fall av 100 så river vi ofta sista hindret. Men det låter ju ganska självklart när man tänker på det så här. Men finns det något enkelt knep för oss ryttare att liksom ganska enkelt sätt innan man går in och rider, eller om det är en vecka innan eller när det nu är innan din prestation, så vi kan jobba med detta lite mer? För det är klart att det låter självklart att man inte ska riva sista hindret, men hur gör man då när tankarna ändå halkar in i det spåret? För att jag själv, man tror att man tänker så här, nu ska jag vara mentalt stark, och så halkas tankarna ändå in i de där banorna som man absolut inte bör vara. Hur tar man sig ut därifrån? Jag tror att det börjar innan man hamnar ur fokus, så börjar det redan innan prestationen. Och om vi då till exempel tar en hopptävling som ett exempel, att man när man till exempel har gått banan, att man innan man går till hästen och sätter foten i stigbygeln, att man faktiskt sluter ögonen och rent visuellt går igenom banan, hur man ska rida. Inte bara det att ettan är grön och tvåan är blå, utan att man verkligen sluter ögonen och känner hur man sitter med ändan i sadeln. Man känner hur man har tyglarna i händerna och hur vinden nästan blåser i håret. Och så rider man precis så som man vill, exakt i den galoppen, den rytmen, fast här inne. Har vi gjort det, så har vi gjort detta en gång. Vi har varit med om de här känslorna en gång, så att när vi kommer in sen på banan så har vår hjärna redan varit med om det här. Och då kan man enklare hämta upp de här bra känslorna vi hade när vi visualiserade. Och då kommer vi just det här till, om vi då tappar fokus, så många gånger så kanske vi inte, för det är väldigt lätt att tappa fokus såklart, men många gånger så har vi ingenting att komma tillbaka till. Vi har egentligen inte en plan, men har man då visualiserat och gjort en plan, så kommer man ur fokus så kan man ha någonting att komma tillbaka till. Så där tror jag det är väldigt viktigt att när man har en presentation, om det är i skolan, på jobbet eller om det är en tävling, att man vet vad det är man ska göra. Man har förberett sig så att man kan komma tillbaka. En annan sak som jag tänker på för mig själv i alla fall, så kan det ofta vara att när jag har haft en prestation och jag har gjort någonting som kanske har gått jättebra, kanske har vunnit en klass eller varit väldigt nöjd med bara min prestation som sådan, så kan man ibland få en känsla att man kanske, det kanske är lite tomt eller man är lite besviken nästan efteråt, att det liksom blir ett vakuum. Hur viktig är återhämtningen för i mental träning? Återhämtningen är jätteviktig. Och den kan se lite grann olika ut beroende på vem det är. Och jag är lite nyfiken på hur när du kommer i det här läget till exempel. Hur återhämtar du dig i en sån situation till exempel? Jag tror att jag har blivit bättre nu på att kanske ta ledigt efter tävling. För innan var det ofta så här, man kanske balanserade det här med vardagen hemma med alla hästar som inte har blivit ridna på tävling och så vidare. Att man gärna liksom skyndar sig tillbaka till vardagen och inte hinner riktigt smälta sin prestation. Och det tror jag att i alla fall jag själv har blivit mycket bättre på, att kanske till och med nästan vara lite ledig efter man har tävlat och inte direkt kasta sig in i nästa tävling, utan liksom låta den smälta upplevelsen lite grann, tror jag. I alla fall för mig. Men det är något där, just att få den här känslan av att man kan skapa sig tid för sig själv, tror jag är viktigt efter min prestation i alla fall. Du, om man vill se mer av dig, vart gör man det någonstans? Det gör man redan imorgon bitti, torsdag förmiddag, föreläsning inne på Eurohorse. Spännande. Jag ser fram emot det. Tack så jättemycket, Johanna Lassnack. Tack så jättemycket själv.